Då är vi i England igen, eller ja, vi är i Sverige, men en engelsk bil, en Rolls-Royce Silver Cloud från 1957. Och den är vänsterstyrd, vilket kanske tillhör ovanligheterna faktiskt när man hittar en 50-tals Royce. Mm. Och det beror på att den såldes i Belgien som ny på 1957. Och idag är den i Sverige sedan 2012 och den har lackats om i en vit pearlfärg som är väldigt elegant, en Cadillac-färg, och också fått en renovering av hela inredningen. I väldigt gott skick. En mycket snygg representant för 50-talets Rolls-Royce. Och under huven så sitter det en sexa på 4,9 liter. Antal hästkrafter tillräckligt, tror jag fortfarande man sa på den tiden. Och vi kan väl om modellen säga att Silver Clouden var väl en av de största succéerna. Man sålde väldigt många. Och väldigt många på Rolls-Royce-språk betyder att man sålde över 7000 på 10 år ungefär. Jag känner ju igen linjerna lite från den Bentley vi tittade på förut. Ja, lite. Ja. Inspiration, ja, exakt. Men den här karossformen fanns väl i Bentley-form också? Mm. Exakt likadan. Detta var första Rolls-Roycen som man kunde köpa med en kaross från tillverkaren. Mm. Mm. Det vill säga en som alltså var ritad direkt för bilen. Innan fick man ju vända sig då till Freestone and Webb, ja, eller men det var en non-coach de helt enkelt, ja, då. Precis. Mm, det var det. Usin som man skulle se på franska. Oh. Mm. Ja, just det. Så en mycket vacker bil i mycket bra skick. Så att den som drömmer om en 50-tals Rolls Royce har ju en fantastisk chans här. Fin regnummer också, RA57. Kan man köpa till om man vill då. Mm. Vad kostar den? Är det 10 000? 6 000 kostar den nu för tiden, tror jag. Eller 6 och 5. 10 år. 6 år tror jag att det är faktiskt, ja, men något sånt. Det ser ut att vara i toppskick. Det är en riktig bröllopsparsbil eller vad man vill. Därför man ju inte hoppa in med några icke-tvättade nya jeans. Nej, jag gjorde inte. Då blir det blått i skinnet.